Välkommen till den här genomgången om islam. En kort sammanfattning. När vi pratar om religioner överhuvudtaget så är det viktigt att komma ihåg att när man sammanfattar en religion så kan man inte ta in alla tankar och värderingar och sätt att tro på som alla har. För varje person som är religiös har ju sin egen tro och sin egen syn på hur saker och ting är. Men det här är ett försök att sammanfatta några av de vanligare tankarna inom islam. Så ha med er det när ni ser det här klippet. Nu ska vi gå igenom vad ni kommer få lära er i det här klippet och vi kommer ta upp. Hur skapades världen enligt islam? Vem grundade islam? Guds bild? Helig text? Levnadsregler? Vad är meningen med livet? Vad händer efter döden? Och världens slut? Är det så att ni gillar det här klippet? Glöm inte att trycka på gilla och prenumerera. Skriv gärna en kommentar om det är någonting ni undrar eller någonting ni vill veta mer om. Är det så också att ni vill veta om andra världsreligioner eller religioner överhuvudtaget, så läs i beskrivningen så kommer det finnas några länkar till fler. De andra världsreligionerna har samma upplägg på sina videos också, så att ni kan lätt jämföra olika religionerna med varandra. Hur skapades världen enligt islam? Gud skapade världen. Gud gav människorna levnadsregler. Och inom islam så har man en linjär tidsuppfattning. Man upplever det som att Gud har skapat världen vid en viss tidpunkt. Och sen går tiden och tiden kommer ta slut. Och även världen kommer att ta slut vid framtiden någon gång. Vem grundade islam? Islam grundades av profeten Muhammed. Och grundades på 600-talet. Och den utvecklades ur en judendomen, kristendomen och en del andra lokala religiösa uppfattningar i området. Så att judendomen, kristendomen och islam är nära besläktade. De brukar kallas för abrahaministiska religioner, då alla räknar Abraham som sin stamfader. Guds bild. Man anser att det finns en gud och Gud skapade världen och gett människan fri vilja. Gud kallas oftast för Allah, vilket egentligen är arabiska för Gud. Och till höger här så ser ni tecknet för Gud också. Man får inte avbilda Gud inom islam. Och människan ska följa Guds lagar. Guds lag, vilket kallas för sharia. Och Gud har talat till människorna genom profeterna. För det finns en rad olika profeter. Och det är alltså profeter som man oftast räknar in inom judendomen också. Men så anser man att Mohammed är den sista profeten. Så att ska tydliggöra de missförstånd som har varit tidigare. Där människorna har missuppfattat vad de tidigare profeterna menar. Eller om profeterna har missuppfattat någonting. Helig text. Heligaste texten inom islam är Koranen som innehåller Guds ord. Och i traditionen så fick Mohammed det här via en gåva från Gud, via ängeln Gabriel. Han fanns i en grotta. Den består av 114 suror, som är alltså en form av kapitelindelning. Och innehåller en texter om tro och regler. En annan viktig text inom islam är haditherna, som innehåller en beskrivning av Muhammeds liv. Om det är så att det finns någonting man undrar över som inte Koranen tar upp, så brukar man också skala då i haditerna om det finns någonting som man kan förstå utifrån hur Mohammed betedde sig, att man kan tolka att det kan vara bra att göra på liknande sätt. Levnadsregler. Man ska följa de fem pelarna. Vilket är trosbekännelsen, bönen, fastan, allmosan och vallfärden. Det finns en hel del matregler också. Inte alls lika många som i judendomen. Men egentligen det som är det tydliga, det är att man inte ska äta fläsk. Och en del regler om hur man ska klä sig. Vilket är rätt vanligt i de flesta religioner. Att det finns någon form av regelverk kring kläder. Vad är meningen med livet? Dyrka Gud. Leva rätt troget. Och då kommer man till paradiset.
annars hamnar man i helvete. En relativt vanlig uppfattning inom islam. Vad händer efter döden? Efter döden väntar varje människa på domedagen. Och då kommer man till paradiset eller till helvete. Världens slut. Vid tidens slut så går världen under. Och då återuppstår de döda. Och då ska Gud döma människorna. Om ni gillar det här klippet. Som sagt, gilla gärna här på YouTube också. Och prenumerera på kanalen. Skriv gärna en kommentar om du undrar något mer. Eller kolla vidare på något annat klipp som du känner er intresserad av. Vill du stödja kanalen ytterligare så kan du alltid skicka ett bidrag. Och swisha till oss på 123-684-1134. Ha det bra allesammans och ha ett bra liv.